35 eller upp i 50 med till 2a. Väl två heltal som följer efter varandra. Vi kan använda de två. Så har vi 8 och 9. Vårt tal. Vi räknar talen summa. Så 8 plus 9 är lika med 17. Beräkna den positiva differensen. Så har vi 9 upp till 2. Subtraherar vi 8 upp till 2 är lika med. Vad blir det? 81 minus 64. Och det är också 17. De här, man får samma. Just det. Man får samma. Väl två siffriga heltal som följer efter varandra. Så det kan vi ta lite mindre då. Tar vi 5. Plus 6 är lika med 11. Så har vi 6 upphöjt till 2 minus 5 upphöjt till 2. Är lika med 36 minus 25. Lika med 11 också. Det funkar. Vi provar en till. 1 plus 2 är lika med 3. Så har vi 2 upphöjt till 2 minus 1 upphöjt till 2 är lika med 4 minus 1. Det är det också 3. Och det funkar. Väl två decimaltal. Där det ena är 1,1 större än den andra. Så vi tar väl 1,5. Adderar med 2,5. Då blir det? Det blir 4. Så har vi 2,5 i kvadrat. Subtraherar med 1,5 i kvadrat. Så har vi 2,5 i kvadrat. 25 gånger 25. Det kallar jag den här. 6,25. 625 ska det vara. Och 15 gånger 15. 225. Så 2,25. Då har vi 4 också. Det funkar också. Visa att räkneregel 1 och 2 alltid ger samma resultat för två tal. Där det ena är en större än den andra. Så vi har x plus 1 är lika med 2x plus 1. Kan vi inte prova. Det är bara en större. Ja. Och då tittar vi deras kvadraten. Minus x upp till 2 är lika med. Här lika med säger vi där. Så x upphöjt till 2 plus kvadreringsregeln. Jag går inte igenom så mycket nu. Därför det här är repetition. Så jag hoppas att ni kan redan dessa regler. Så vi får också. X upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2. Tar de varandra så har vi bara 2x plus 1. Så vi får exakt samma också. Och det funkar.